Det blir inte ofokus blev det när vi höjde ett steg med. Det blev lätt. Ja, då tänker du När, så. när vi rör oss lite fort så helt plötsligt bara var det lite halvsuddigt innan han. Det är det inte på det här Nej, men läget. är du på mig? Vad menar du? Nej, men alltså. Vad fan snackar du om? Nej, men det är ju kameran. Fokus! Nej, men det är inte dig, det är ju kameran menar jag. Ja. Alltså du, det är inget fel på dig. Att det blir ofokus på dig, det är ju inte så konstigt. Nej, men det är ju visst. Nej, men det är ju enkelt att säga. Man skyller på kameran. Men du ska ju alltid stå i centrum och vara i fokus på i verkligheten så att det är inte så konstigt egentligen. Ja, men jag är ju chef. Men det är inte lust om Och så säger du att jag är ofokus. Men det finns ju folk som läsnar. Kameran verkar ju läsna att det är ju bara du som blir ofokus. Så att jag filmar på något annat här till exempel. Och fy fan så skarpt det. Oj, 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 oj. Ja, du ser där. Ja, det är tur att jag är skarp i huvudet. Det är ju inte du. Jag tar inte skit från dig. Jag tar inte skit. Det gör jag inte. Det kommer jag inte göra. Jag tar inte skit från någon. Kan du ta nu? Skriv upp för ja, fan här att jag inte tar skit från någon. Ja, jag vet inte, vad sa du? Vad hette det? Fan, drabbar den nästan negativt där. Vad skulle jag skriva så? Du är beredd att ta skit ifrån de flesta. Jag tycker du kan gå hem nu. Nu är det bra här. Du har satt dig ner för sista gången här inne i alla fall. Riktigt jävla bra program där i. Det är skitsmidigt med kontakterna upplagda och man har bilder på allting där. Alltså på personerna. Kolla, jävla. Det är ju skitsnyggt det här. Vänta ska du få se här. Kolla. Ja, vad fan och. Vänta, kolla här ska du få se. Ah, det är någon jävla skit med bugg här. Vänta, det kommer här nu. Det är skit på program det här nämligen. Det är ett jävla. Jag tjänade ju lite pengar igår. Så kul som fan. Jag var ner på designgallerian och sålde lite krukor. Så jag fick in lite pengar här sådär. Du ska se, jag vill Jaha, då ska vi se. Du ska få dina pengar då. Då ska vi se bara så att vi är klara med varandra. För nu känner jag det jätteskönt där och vi har kommit fram till ett jättefint avslut och en fin affär tycker jag det känns som. Då ska vi bara gå igenom lite snabbt här. Tisdag var okej. För dig, jajamensan. Då plitar jag ner det sen. Det bara har lite stödpunkter där. Vi kör detta gånger 4 och en timme i stöten. Det är okej, vi plitar ner detta. Och skriv ner det du också nu för det måste gå vägen det här nu. Om vi ska komma någon vart i företaget. Då är det väl de punkterna vi har och de tiderna vi kör. Och då kör vi tisdag kör vi. Tisdag kör vi, sa jag till dig. Det blir tisdag. Ja. Då har jag lagt in åt dig det är de kommande schemaläggningarna som vi kommer ha nästa år. Ja. Äntligen bara. Vi gör som så här va. Att du kan väl gå hem så länge så kan jag bara ringa dig sen när vi har tid med varandra igen. Hejdå. Ja, jag behöver du är på med. Alltså du behöver inte vara på med för fan. Det är ju en välmening som jag säger till dig att skärp dig nu för skolan är viktig. Småskolan är jävligt viktig innan du kommer upp dig. Ja, det är det. Ja, men du är ju för fan, du är ju på mig. Du visst fan är du på mig. Du, ditt lilla jävla skithuvud. Du har alltid varit på mig om saker och ting. Ät nyttigt, ät det. Gå mer. Du kan dra åt helvete mer, din jävel. Jag har fått nog med leende från min sida. Jag har fått fribiljetter till hockeyn imorgon kväll i Oskarshamn. Ja, ska du gå då? Ja, ska du med? Nej, det tänker jag inte. Nej, men jag har 2 biljetter. Jag tänker att Nej, men ska du på? Hänger du på eller? Nej. Nej, du kan följa med då. Jag följer inte med dig. Nej, men jag har fixat skjuts och grejer. Du, jag skjutsade dig och dina vänner senast, kom du ihåg då? Ja, ja. Du var till Oskarshamn. Aj, fan. Ni skulle in och festa. Fick du inte betalt för det heller, eller? Fick jag inte betalt? Nej. Jo, det fick jag sannolikt, men inte i pengar, utan i öl i sätet, din jävel.
Men det var inte du som gjorde bort det, utan det var dina polare. Ja. Han, det var för jävla roligt. Vad härligt. Men du har väl ändå fått ordning på grejen eller? Nej. Du fick väl lämna in bilen på någon reklamfirma. Det var dyrt, va? Fattar du vad det kostade mig att göra ordning biljäveln? Nej, men vad kostade det någonting? Då var det gratis. Nej, skitfirman. Det kommer kosta dig i livet om du inte håller käften snart. Ja, men ja, fan, det var härliga minnen. Oj, san. Nu ringer det. Fast här inne. Jag måste ta det då.